Vad vill du nominera som årets Ullbaggevinnare? Det finns många fantastiska landsbygdssatsningar runt om i Sverige. Men vilken är du mest imponerad av? Eller är det kanske så att du själv är del av en satsning som är värd att belöna? Du kan nominera i 5 kategorier. 2 handlar om nya affärsmöjligheter. 2 handlar om att unga eller nyanlända har blivit mer delaktiga. Och i den 5:e kategorin så vill vi lyfta satsningar som har bidragit till smarta landsbygder eller kustbygder. Ullbaggen delas ut för att visa på resultat i våra EU-program. Därför så vill vi lyfta framgångsrika investeringar eller projekt som har fått stöd ifrån landsbygdsprogrammet eller havs- och fiskeriprogrammet eller genom LIDER. För att nominera så måste du tillhöra någon av våra över 100 medlemsorganisationer eller myndigheter. Så välkommen med din nominering. Vi behöver den senast 30 april.